kvar och steka här. Vimmi! Hur är läget? Bra. Ah, det var ju så synd att inte du kunde uppträda på spelningen igår. Det var ju din tur precis efter Frida, men då kom ju raggarna. Men, alltså, det är lugnt. Jag är ändå mitt eget band. Jaha. Ärligt talat så är jag faktiskt glad att jag slapp. Jag blev lite rädd där ett tag. Jag trodde ni menade mig när ni ropade upp den där amatören Frida. Anders, det är nog ett par som glor på oss där borta. Jag ser dem, men låtsas inte om något. Det är sant, det säger de här på nyheterna. Det här var största idol Anders Robbins har fått avboka kvällens spelning. Ja, tyvärr. Jag har inte vi något annat att göra än att gå runt här och dra benen efter oss. Nej, det har du skett till. Vi har säkert på fimpen. Ni är med eller är ni med? Nej, vi är tyvärr upptagna med att äta glass. Jo, men kom och säg vad jag har fixat. Jag hade tänkt att vi kunde göra en musikvideo till vår låt. Ja! Eller förresten, ni kanske skulle gå och bada med den där Frida. Nej. Hon kan ju inte vara med om vi gör en video. Det är faktiskt vi som är i gruppen. Men, vad väntar du på? Jag har en jättebra idé. Anton kan filma. Var är han? Strunta med, vi kör ändå. Kom! Har du sett henne? Va? Har hon rymt? Rymt? Tycker jag väl låter lite överdrivet. Det är bara det att jag vet inte riktigt var hon är. Nej. Hur farligt kan det vara? Vad kan en liten 7-åring hitta på? Det ska behöva ta. Om man har bara haft någonting att göra.
ju en sporttidning med flax. Hur får du för att du inte vill spela några låtar, dum och jä? Tia! Gip mig ner! Jag skulle bara hälsa från Moja att han har en extra kul grej till era